Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute i världen för att dela med oss helt enkelt. Jaha, jag fick en liten förfrågan på Snapchat innan om jag kan skicka iväg en hälsning till en person. Det är klart att jag gör helt enkelt. Jag tackar för just du som prenumererar min YouTube-kanal. Jag vill skicka iväg hälsning till en person som heter Elda. Tjena Elda, hoppas att du mår bra helt enkelt. Och att du har haft en trevlig dag helt enkelt. Och sen ska jag även skicka iväg en hälsning till hans syster också, Nicole. Tjena Nicole. Hoppas att allt är bra med dig. Och att du också har haft en trevlig dag helt enkelt faktiskt. Så jag hoppas att ni två blev glada för hälsningen som ni fick helt enkelt. Men det var allt för min lilla video. Glöm inte likea, kommentera, prenumerera, subscribe på min lilla YouTube-kanal. Så syns vi i nästa video. Ciao, ciao.